inte är någons fel. Har du någonsin blivit drabbad av något som någon borde göra något åt? Något som borde förändras? Ja, idag ska du få höra om en person som bara fått nog. Det här är Jane. Hon jobbar som flygvärdinna för ett flygbolag inom lågprisbranschen. Men nu är hon så irriterad. Jane är irriterad över en sak som hände henne häromdagen. Härom veckan hände det igen. Alla passagerarna satt på sina platser i ett fullt plan, men så fick de inget tillstånd att avgå. En av packarna fick inte igen en lastlucka, vilket ledde till 3 timmars vänta. Företaget vill inte ha extra kostnader för en mekaniker, så istället för att hyra in en från ett annat bolag så skulle man invänta sin egen, som tog på sig 2 timmar att komma dit och ytterligare en för att åtgärda felet. Under tiden fick Jane inte släppa av passagerarna eller erbjuda varken mat eller någon dryck. Företagets policy. Barn skrek och föräldrar och gamla var ursinniga. Men vad kunde hon göra? Det är outhärdliga arbetsförhållanden. Speciellt med tanke på den lön som Jane har. Jane är så irriterad över alla giriga bolag och företagsledare. Över hur några får roffar åt sig med höga bonusar och fina fallskärmsavtal. Medan fotfolket får slita under usla förhållanden. Någon borde se till att också hon får en del av kakan. Varför har inte hon ett fallskärmsavtal? Och här har vi den skyldige. Någon. Just det, någon måste man ju skylla på. Nu ska någon äntligen ta ansvar för det Jane har blivit drabbad av. Nå, vad har hon att säga till sitt försvar? Men lugn nu, bara lugn i stormen. Någon har alltid en lösning på problemet. Ja, men hur ska det gå till? Någon har en maskin med sig, en mixer. Så nu ska vi mixa ihop en lösning på Janes problem. Låt oss börja med högflygande planer. Pilotprojekt. Hoppfullhet. Fackförbund, demokrati och MBL-förhandlingar. Vidare mixar vi ner lite flygvänliga anabola testosteronkapslar. En skvätt flygbränsle och dito från Taxfree. En och annan flygchef lär vi säkert också få användning för. Du får nog trycka på lite, för det lär göra motstånd. För säkerhetens skull kryddar vi med en fallskärm, flytväst, hängslen, skärm. Slutligen det viktigaste av allt. Punch! Någons nya morf-elixir. Den ultimata lösningen på alla dina problem. Sådär. Det här blir säkert rena raketbränslet. Ja, här har vi nu gjort en mix av problemet. Varsågod att drick. Men hallå Jane, du vill väl ha en lösning, eller hur? Ville du inte ha samma trygghet som pamparna om du blir sparkad? Vad är det du ville? Drick så ska du se att lösningen kommer till dig. Definitivt ett bra fallskärmsavtal när hon blir sparkad. Lösningen blev kanske inte riktigt vad Jane hade hoppats på. Räkna inte med att det är någon annan som har bästa lösningen. Var själv den förändringen som du vill se. Tryck på gilla-knappen och dela klippet med andra. Har du egna saker som du irriterar dig över som behöver förändras? Gör din egen någon-film. Bästa filmen vinner fina priser. Initiative of Change.
Var den förändring som du vill att världen ska bli.